Okej, så nu har vi äntligen nått 1000 prenumeranter och därför ska jag avslöja 5 chockerande saker om mig själv som du inte hade en blekast aning om. Mycket nöje. Hej och välkommen till min kanal, mitt namn är Tommy och jag hjälper dig att bemästra social media idag. Dagens video är en väldigt intressant video. Om du är ny här, glöm inte att göra hashtag nyprenumerant så jag kan välkomna dig ordentligt. Och lite kort om mig själv, jag jobbar som konsult, jag hjälper små och stora företag att utvecklas och jag har en akademisk bakgrund inom marknadsföring och jag älskar YouTube och jag antar att du också gör det därför du är på den här kanalen. Okej, så jag sa för några månader sedan att när jag når 1000 prenumeranter så kommer jag avslöja 5 chockerande saker och därför har jag satt den i premiärläge och nu är premiären här och nu ska vi äntligen få reda på de här 5 chockerande sakerna. Jag är lite osäker om inte jag har så att säga hintat några av de här sakerna i mina livestreams. Det är mycket möjligt. Ni får gärna kommentera nedan om ni redan visste om vissa saker om det. Men vi ska börja, vi ska sätta igång här. Så den första saken som ni antagligen inte hade gissat om ni bara hade sett mina videon och så vidare, det är följande. Jag har en sak, eller 2 saker i den här lilla asken som är lite speciella. Och det är, that's right, hörhjälpmedel, öronapparater som man sätter in i öronen. Jag har nedsatt hörsel. Ni ser dem oftast inte i mina öron för jag behöver inte dem när jag livestreamar eller pratar och gör videon och så vidare. Jag använder faktiskt hörapparater på jobbet och jag har nedsatt hörsel. Det har jag haft sedan jag var liten pojke, men jag började faktiskt använda hörapparat för typ 3 år sedan. Jag hatar hörapparaterna, jag avskyr dem som pesten och det är därför jag undviker att använda dem om jag inte måste när jag är på arbeten och jag behöver vara på möten och så vidare. Jag har inte så pass grov nedsatt hörsel att jag inte hör till exempel när min fru pratar med mig eller när mina vänner pratar med mig, men det kan ibland vara när folk med lite lägre frekventa röster pratar eller viskar till exempel, då hör jag jättedåligt. Så jag har nedsatt hörsel, det är bara så det är. Det är ett handikapp precis som med glasögon, men på något sätt, jag vet inte, glasögon är ändå lite så här sexigt medan hörapparat, det känns inte alls speciellt sexigt. Okej, så andra saker jag ska avslöja mig själv och det är, och det här har, det vet jag att jag har faktiskt avslöjat när jag tänker efter, jag har berättat om det här några livestreams, och det är att jag är allergisk mot i princip all frukt och de flesta grönsaker, och det är kopplat till min extrema pollenallergi. Jag är en extrem pollenallergiker, jag har riktigt stora problem med allergier och äter jag frukt, nötter, vissa grönsaker så kan min hals svullna upp och jag kan dö. Okej, det där lät väldigt dramatiskt. Jag har aldrig varit nära döden eller sådär på grund av allergiska besvär, men det är väldigt, väldigt obehagligt när jag får i mig de här allergenerna och så vidare. Den goda nyheten är dock att jag kommer få en vaccinering mot allergi. Det går att vaccinera sig mot pollenallergi. Där chansen är väldigt hög att jag kommer bli 100% botad från pollen. Och det finns även en 50% chans att jag kommer bli botad från mina allergier mot frukt och sånt. Och grejen är, det här med fruktallergi, det uppstod typ när jag var i 20-årsåldern. Så jag vet hur äpplen smakar. Jag har bara inte ätit dem på typ, ja, 20 år. Jättefrustrerande, jättetråkigt. Så jag hoppas verkligen att jag kommer kunna äta frukt igen någon vacker dag. Okej, så tredje saken om mig, och det här förvånar de flesta människor när jag träffar dem för första gången, och det vi avslöjas vid något tillfälle, att jag har inget körkort. Vi har en bil, jag och min fru, vi har en bil, men min fru kör och jag har inget körkort och jag är inte alls intresserad av att skaffa körkort heller. Körkort är någonting som anses vara en sån där nästan medborgargrej, att när man växer upp så ska man bara skaffa körkort, och jag har aldrig känt det. Jag tror huvudorsaken till det är för att jag är uppväxt i Stockholm där körkort och bil är väldigt opraktiskt. Det är inte som här i Skåne där bil är ofta väldigt nödvändigt.
Men när man är van att åka tåg och buss och så vidare, för mig, jag tycker det är bara skönt att slippa tänka på bil och så vidare. Men när vi storhandlar så behövs tyvärr en bil, och därför har vi en bil faktiskt. Men jag har inget körkort och jag kommer med största sannolikhet aldrig skaffa körkort. Jag är inte alls intresserad av det. Jag vet inte, folk blir helt chockerade när de får höra det här, men för mig det är liksom så här typ, jag behöver inte, jag vill inte ha det, så varför ska jag skaffa det? Det är lite så jag resonerar. Okej, och det fjärde avslöjandet jag ska berätta nu, det är att jag är inte född i Sverige och mina föräldrar är inte svenskar. Nej, jag är faktiskt född i Polen och båda mina föräldrar är polacker. Så jag är polsk, polack. Ja, jag är... Sen om frågan om jag är svensk eller polack, om jag har bott större delen av mitt liv i Sverige, det kan man diskutera sig fram och tillbaka. Jag har alltid känt en större samhörighet med svenskar än vad jag har med polacker, även om jag kan polska, jag kan prata polska, jag kan läsa och skriva och så vidare, men mitt liv är i Sverige i princip. Jag tror jag kan bättre engelska än vad jag kan polska, men jag kan ändå, jag förstår polska, och min pappa bor i Polen, min mamma bor kvar i Sverige men hon bor i Stockholm. Okej, och sen det sista chockerande faktumet om mig är att mitt riktiga namn är inte Tommy Starsson. Tommy Starsson är faktiskt en pseudonym, det betyder att det är ett påhittat namn för att skydda min riktiga identitet. Och anledningen till att jag har gjort det här är för att jag tycker inte man ska underskatta anonymitet. Nätanonymitet är någonting som jag har stor respekt för. Och jag tycker det känns bara skönt att veta att jag har en identitet som är kopplad till jobb och så vidare, men som inte är kopplad till mitt liv på internet. Det är därför min amerikanska kanal, det heter Vinginfield, Vingin, det är inte heller mitt riktiga namn. Och Tommy Starsson är inte heller mitt riktiga namn. Så ni kan fortsätta kalla mig för Tommy. Och det är helt okej, okay, jag förstår, och de flesta vet att det är jag som är Tommy Starsson, så det funkar. Och om ni undrar varför jag riktigt har gjort det här, då handlar det mest om att jag helt enkelt, när jag jobbar, jag vill inte att folk ska liksom googla på mitt namn och hitta mina kanaler eller mina andra internetverk. Jag vill att de ska liksom fokusera på mina professionella projekt och så vidare. Kolla på mina riktiga jobberfarenheter på LinkedIn till exempel. Så det stämmer, jag har flera profiler på LinkedIn. Jag har mitt riktiga och jag har Tommy Starsson. Och jag har även en för Vingin också. Så det är inte olagligt, det är fullt lagligt. Det är ingenting fel på att ha en pseudonym. Många författare använder pseudonymer, och till och med på boken så använder jag min pseudonym och inte mitt riktiga namn. Det är bara en bekväm sak som jag faktiskt tycker att folk bör utnyttja och använda om de kan det. Det skadar inte. Det skadar definitivt inte. Jag vet att det är många YouTubers som har fått dödshot och en massa andra hot. Det har inte jag fått. Förhoppningsvis så kommer det inte hända. Men man vet aldrig, och därför så känns det skönt att veta att jag har en slags skyddad identitet. Ja, det var 5 chockerande fakta om mig. Hoppas ni tyckte om den här videon. Hoppas ni tyckte om alla de här videon som jag har gjort det senaste året. Vi har definitivt haft ett fantastiskt äventyr. Vi har nått 1000 prenumeranter. Det betyder väldigt mycket för mig. Jag tycker det är jättehäftigt. Och jag hoppas kunna utveckla den här kanalen till helt nya nivåer nästa år. Jag visste att jag skulle nå 1000 prenumeranter redan när jag gjorde den här videon. Redan innan jag faktiskt var uppe i 1000 prenumeranter. Och det låter kaxigt, jag vet, men det är lite så jag är. Jag tycker man ska vara lite kaxig, speciellt när man har lite erfarenhet av YouTube. Och jag vet att det finns en mycket större målgrupp, så jag har definitivt inte nått ut till alla i min målgrupp. Jag tror att den här kanalen kommer stanna på runt 10 000 prenumeranter, om jag har tur, och jag satsar på just 10 000 för att då känns det som att då har jag nått ut till de flesta YouTubers i alla fall. Men sen vem vet, jag kanske utökar min målgrupp genom att prata om andra saker förutom sociala medier och YouTube. Vem vet, jag kanske säger 10 000 nu, det kanske aldrig kommer vara ens i närheten. Det kan vara mycket lägre också, vet man inte heller. Hur som helst, det har varit jätteroligt, jag är superglad och jag tackar alla 1000 prenumeranter som har valt att följa med på den här resan. Det är superroligt och jag hoppas att de här 5 chockerande sakerna om mig inte kommer få er att avsluta er prenumeration. Det är bara lite intressanta fakta som jag tyckte kunde vara kul att dela med sig. Så det var allt jag hade för idag. Passa på att önska er en trevligt fortsatt dag och så ses vi förhoppningsvis i nästa video.
på återseende.